kula som vänder på snutfittan utanför murarna. Vad, en kula för vad? Bröderna påstår att det försvann en stor sum pengar när Birgersen gjorde husransaken hemma hos Jens. Och det blir bättre. I höst satt Johan inne på ett narkobrott. Han slapp ut förra veckan. Har vi honom i DNA-registret? Var det? Därför att Rickard hade hudavskrap under naglarna. Nej, han kom undan den korta straff. Alltså, huset är larmat. Dörrarna är säkerhetsklassade, fönstren inbrottssäkra. Det måste innebära att Rickard bjöd in mördaren. Eller blev intvingad under hot.